Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Och idag ska vi göra något helt annorlunda. Jag ser lite annorlunda ut, jag har håret uppsatt i min turban. För vi ska testa Dyson Airwrap. Och den här är helt vansinnigt dyr. Den kostar alltså över 5000 kronor. Och jag har velat ha en sån här sen långt innan jag klippte av med håret etc. För er som är här första gången, jag antar att de flesta av er har sett mig förut. Men jag har inte jättelångt hår just nu. Så tanken är inte att jag ska göra så här lyxiga Hollywood lockar, utan för att få mycket smooth, mycket smoothness, mycket glans, mycket volym. Och det hoppas jag att Airwrapen kommer att kunna ge mig. Och för er som inte vet vad Airwrapen är, så är det någonting ganska unikt. Jag tror att de flesta av er har sett den på YouTube eller Instagram eller någonting. Det är helt enkelt en, alltså det är fler delar i den här som jag snart ska öppna. Jag har inte ens öppnat den här kartongen än. Men det är alltså en, ja, ska man säga, som suger åt sig håret och lockar håret eller ger mycket volym. Så den här ska vi öppna nu, och jag ska öppna den precis nu, så ska vi gå igenom vad det är här i. Först är det ju själva, vad ska man säga, den man håller i, själva elen. Sen är det en pre-styling dryer, alltså en inte jättekraftfull hårfön. Sen är det två stycken olika barrels då, alltså de här som snurrar runt håret. Och det är två olika storlekar, jag kommer givetvis använda den mindre. Sen är det en firm smoothing brush och en soft smoothing brush. Och sen är det en rund borste. Så det här är liksom verkligen, oh it's so pretty! Det här är ju liksom verkligen lyx på sin absoluta spets. Och det här är kanske ingenting som man behöver, men jag har velat ha det här så himla länge. Nu ska vi se här om jag kan få upp den här. Okej, den här är så tung. Jag slänger iväg kartongen. Så här ser alltså själva caset som den ska vara i. Och okej, sen är det ett lock. Sen är det ett papperslock. Åh, här är den! Och här står då alla grejer. Så här är själva elen, alltså själva den man startar allting på. Sen har du barrel, såna här, borstarna, allting. Åh, det ska bli så roligt. Jag har helt nytvättat hår. Den här kartongdelen slänger iväg. Den här antar jag ska ligga här i. Åh, här står det någonting. Nu ska vi se. Okej, det här är om man vill se en instruktionsfilm. Jag har inte tittat på en instruktionsfilm nu. Jag måste stänga av ljudet på min telefon, annars kommer vi ju såklart att störa oss på det. Men jag har tittat på, jag har inte tittat på en instruktionsfilm liksom inför den här videon. Men jag har ju såklart sett massa sådana videor sedan den här lanserades. Så jag har velat ha en sån här sedan lansering, men det här är ju super mycket pengar. Och den här antar jag ska sitta då här som ett litet skydd. Men I will put it away. Eller är det kanske för att lägga, med verktyget på, det inte blir så varmt eller? Eller alltså så när den är avstängd. Låt oss se. Okej, först är det lite plast. Okej, det är lite skit här i. Nu ska vi se. Instruktionsböcker, det läser vi inte. Det vet ni. Här är någonting, jag undrar vad du kan vara. Gud, det är mycket. Åh, allt är så. Åh, Dyson, allting är så jävla snyggt och så himla välpaketerat. Så det finns ju inte. Så här ser alltså sladden ut. Den är också otroligt lång. Vilket jag tycker om. Här är då själva, jag vet inte vad man kallar den här delen, men här är liksom på avknappen om det ska vara varmt eller kallt. Och så givetvis knappen för att se om man ska liksom ta på av då själva vilket munstycke man ska ha. Vad var det den där lilla kartongen som jag givde iväg då? Kartong, kartong, skräp, skräp. Och instruktionsbok, det läser vi ju inte. Sen är det här en, för att lägga den i, den kanske ska vara kvar här i. Här hade jag ju lilla kartongen. Jag ska bara se så att det inte är någonting viktigt. Åh, det är ett rengöringsverktyg kanske. Lite oklart. Jag kanske skulle ha läst den där instruktionsboken ändå. Men det är små borstar här i. Men jag lägger den här åt sidan. Sen är det då, okej, i den här så är det då, först och främst så är det munstycket som är en liten hårfön. Och det är ju då de kallar den pre-styling dryer. Alltså att du ska kunna föna håret lite grann. Nu är det en liten stund sedan jag tvättade mitt hår. Så när jag har borstat igenom det och så här så torkar det ganska fort. Men jag ska säkert testa den. Sen är det då två stycken i varje storlek. Här ser ni 30 mm och 40 mm. Ni ser i diametern hur breda de är. Jag tror att det är 30-40. Men jag kommer då framförallt att använda 30, eftersom inte jag har så långt hår, så kommer 40 nog att bli lite för stort. Sedan är det då två stycken olika borstar. Och de skillnaden på den är att den ena är mycket mer, oj vad flexibla de var. Den ena var en soft brush och den andra är, jag vet inte riktigt skillnaden på de här. Mer än kanske hur man stylar, men de ser likadana ut. Lika många rader.
De har bara, den ena har piggar och den andra har inte. Jag får ta reda på vad det är för skillnad i dem. Det är ju givetvis air wrap, alltså den här delen, som jag är mest sugen på att testa idag. Och sen är det då själva värmeborsten för att kunna föna håret, alltså ni vet som man gör. Jag har ju en, nu ska jag se vad jag har den. En sån här som jag använder otroligt mycket ifrån Hot Tools. Och I think I will really like this. Så ser den helt enkelt ut på insidan. Men nu ska jag, ja, alla produkter som jag har använt i mitt hår, shampoo, balsam och sånt, kommer jag att länka här nedanför. Jag har en ganska specifik rutin som jag numera alltid använder typ. Jag har verkligen hittat någonting som funkar för mitt hår, men det är shampoo, balsam. Idag har jag använt shampoo, balsam och hårinpackning ifrån Davines, och det är ju mina favoriter, men jag kommer länka allting där nere. Jag har ett ganska torrt hår, jag är torr överallt på hela min kropp, på alla delar av mig. Ett ganska torrt hår som, jag har mycket hår och det lägger sig gärna ner, lockar och sånt väldigt mycket. Hårborsten som jag använder är ifrån, den är lite skitig nu, är ifrån My Molimenti. Det är en dyr ass hårborste, jag gillar den jättemycket. Jag vet inte om jag gillar den så mycket att den är värd den prislappen som det är, men jag är jättenöjd med köpet och jag kommer fortsätta använda min. Men jag vet inte om det är värt den prislappen om man inte har supermycket problem med håret, om ni förstår. But I really like it. En annan grej som ska vara bra för den här, och vi ska testa det nu, det är att den tydligen inte låter så mycket. Alltså inte jättemycket. Det här är ju definitivt mycket mindre läte än min GHD locktång. Oh, I'm very excited. Låt oss se nu då. Jag har ganska blött hår och jag vill gärna testa den här. Så jag börjar med att köra lite grann med, jag klickar bara i den här eller? Så, och sen, okej, för att få loss den då, så behöver jag liksom ta ner den här då. Så här ser den ut. Vilket håll kommer luften ifrån? Där, nej. Jo, från det hållet. Inte det rosa hållet alltså. Okej, spännande. Innan jag gör någonting alls så tar jag värmeskydd. Jag har två stycken favoriter som jag använder mycket. När jag har blött hår så använder jag Quick Heat Dry Sprayen från Maria Mila. Annars använder jag nästan alltid Label M's. För den kommer ut som en, vad ska man säga? Alltså den kommer ut så här. Och gör inte håret direkt blött. Alltså det är jättebra när man redan har halvstylat hår och så. Och sen borstar jag igenom värmeskyddet så att det sitter på överallt. Jag vill säga det också att den stora fördelen med en airwrap, eller med hela Dyson, är att det ska slita väldigt mycket mindre på håret än att använda andra värmeverktyg. Och det tycker jag alltid är någonting väldigt bra, så det kan vara värt att tänka på och fundera på. Den är inte så tung, jag trodde att den skulle vara tyngre. Jag tror inte att den är så jobbig att hålla i. Låt oss börja. Okej, väldigt, väldigt effektiv hårfön får jag ju säga. För att vara en, den blir lite varm men inte så farligt. För att vara en, vad ska man säga, en pre-styling, så tycker jag att den är ganska bra effekt. Och det är bra tycker jag. Jag hade lätt kunnat föna hela mitt hår som torkar väldigt lätt. Och det tror jag är ett tecken på ganska hälsosamt hår, att håret, alltså håret släpper, eller vätskan släpper från håret ganska fort. Jag skulle vilja testa, alltså jag skulle vilja testa alla delar, och jag kanske testar den här med luggen sen. Men jag skulle vilja testa en av de här bristlerna, och eftersom inte jag riktigt vet skillnaden då på de olika, nu ska vi se, det gick att sätta på bra, så kommer jag bara testa den, för jag vill bara se hur. För det första så känns den ganska bra så här. Jag ska bara se hur smidigt det är med den här värmeborsten. Eller vad heter det? Fönborsten helt enkelt blir det. Okej, kolla vad glansigt. Oh my god. Okej, att det är nytvättat och så. Okej, det här kommer bli riktigt bra. Men som sagt, jag tror inte en sån, att de här är bra, det chockar ju liksom inte mig. Men jag tror precis som ni att vi inte riktigt är ute efter den här typen av tester. Jag vill jättegärna, jag hoppas att jag kommer älska den här, så att jag kommer vilja använda den här ännu mer. Nu ska jag bara, jag ska bara blöta lite här. Bara för att airwrapen ska funka i längderna. Men jag tror att vi allihopa är här för själva the barrel actions. Ligger mer sånt här skräp, det orkar jag inte med. Men nu ska jag sektionera av håret.
Jag har satt upp mitt övre hår, jag får se hur mycket jag delar upp det. Men jag har ju som sagt två stycken såna här barrels då. Det är 30 och 40 mm. Det är ganska stor skillnad när det kommer till hår. Och eftersom jag har ganska kort hår nu, jag har trivs jättebra i det korta. Men jag tror att jag ska låta det växa ut lite längre. Kanske inte låta det bli lika långt som jag hade innan jag klippte av det. Men ändå låta det bli lite längre. Och då kanske någon gång kommer att ha användning för de här. Men det är också en bra idé att byta mellan de olika. Om man vill ha lite mer busighet i håret. Att det blir liksom inte lika symmetriska grejer. Men då använder man helt enkelt en för att den ska snurra åt det här hållet och en för det hållet. Så att det är liksom så. Och jag orkar inte, jag vet inte hur matematiken funkar. Jag har lagt i värmeskydd som sagt. Den här ser ut att sitta bra. Jag vill bara se. Okej. Okay. Jag vet inte vad det blir. Det måste väl ändå bli. Jag måste bara testa. Nej, det måste bli här då. Åh, titta. Okej, jag ska inte, oh, kolla, oh, I'm so excited, jag skulle bara testa. Då ska jag börja på den här sidan då. Och som ni ser, så kolla här. Det funkade, och nu bara testade jag liksom. Jag ska blöta ner den igen för att jag ska testa ordentligt. Men jag, åh, gud, jag blev så taggad nu. Men jag ser till också förresten att håret är genomborstat. Det var det någon som rekommenderade. Att man verkligen ska vara noga med det. Men jag i alla fall är ju inte jätteduktig på hår, har aldrig varit. Men jag har verkligen tyckt att hår är roligare ända sedan jag klippte av håret. Och jag har som sagt aldrig använt en sån här innan. Jag har fått mitt hår lockat med en sån här. På den här längden utav hår ungefär som jag har nu. Och det blev så fint. Men nu, det var ju också en professionell hårstylist. Och jag är bara make-up-artist. Och inte hårstylist. Så låt oss testa den här lite nu. Jag får väl testa och prata emellan lite för att ljudet. Men första locken får du vara med i. På den här så finns också hur mycket blåst och hur varmt. Och jag har hört om man vill ha locklockar att man ska värma, låta köra lite grann och sen gå över till kallt. Förstår du? Att man går över till kallt snabbt innan man släpper locken. Jag får väl testa lite fram. Hur man gör helt enkelt. Men nu kör vi. Den låter inte jättemycket eller? Vänta. Nej, hur blev det? Nej. Gud, jag är så trög. Nej. Jag gjorde ju här nyss. Jag gjorde ju det här nyss. Nyss gick det ju hur bra som helst. Och då försökte jag inte ens. Nu så. Det blir väldigt varmt, så jag sänker värmen en gång. Så att det kallar liksom. Och sen stänger jag av. Kolla den här. Jag tror att jag låter den sitta så lite. Så kan jag liksom dra ner den lite sen. Oh my god, what is this? I'm scared. Hur gjorde jag nu då? Åh gud, vad ska ni tro om mig? Och så drar vi ut. Oh my god, look at that bouncy. Bouncy bounce. Alltså, jag vill inte dra ut den än för att vi kör. Men jag kör lite grann här, ungefär halvvägs på håret, så får vi se. Lättare än vad jag trodde. Den samlar upp mitt hår jättefint faktiskt. Mycket mer än vad jag trodde att den skulle göra. Okej, lite svårt att göra bak. För att jag ser inte riktigt och jag vet inte, alltså jag kan inte se om den fångar upp så bra liksom. Men det går nog bra kanske. Jag tar också och byter den här lilla grejen mot andra hållet. Okej. Verktygen blir ganska varma, men inte så att jag bränner mig för att jag rör dem. Det är som hårfönen liksom. Den blir varm men inte så att jag dör.
Du ser att det lägger sig ganska mycket här redan. Men jag tror att jag kommer få ett jättefint svall liksom av det här. Vill man precis som när man lockar håret så kan man ju alltid ta den här och fästa den här med en sån om man vill ha locklockigt, men det vill inte jag ha. Så att för mig blir det ingenting, men vill man ha locklockigt så do it boo. Den är inte alls jobbig att hålla i. Jag trodde att den skulle kännas både tung och stor, men den är jättebekväm att hålla i. Det märks att det här är en lyxprodukt som har tagit, som är framtagen liksom inte bara för att det ska funka. Gud vad varm det blir. Inte bara för att det ska funka utan också att det ska kännas roligt och lyxigt och så när man använder det. Värme på, är wrappen på, lite hår, låt oss. Okej, jag har gjort hela underhåret. Nu tänker jag ta lite, bara lite hårspray. Det här är från Unite, mitt favorit hårspray. Och jag tar bara, alltså verkligen lite. För att jag vill inte, jag vill se hur bra de här håller. Alltså, utan att jag överbehandlar håret liksom. Nu släpper jag ut en del av mitt hår. Och sen fortsätter jag att locka håret. Okej, den här sidan blev jättefin. Jag tror jag kommer få världens finaste svall. Den är mycket, mycket lättare att hantera än vad jag trodde att den skulle vara. Jag antar att det är för att jag genom tiderna, liksom sedan den här släppte, så har jag sett ganska många videor. Jag tror att det kommer ta lite tid innan jag får precis det resultatet som jag vill ha. Precis som med alla värmeverktyg. Jag håller på att byta den här nu för övrigt om ni undrar vad jag gör. Men, jag gillar verkligen, alltså det här svallet. Hoppas jag verkligen kommer sitta fint hela dagen. Låt oss fortsätta. Alltså, för det första så är jag så varm. Jag har två saker att säga innan jag gör någonting mer med den här frisyren. Och det är ett, det är mycket, mycket lättare än vad jag trodde att det skulle vara. Alla har sagt att det är så svårt. Jag tror att ge mig 2-3 duschar så tror jag att jag skulle kunna få till en riktigt fin utblåsning med den här produkten. Speciellt i kombination med de andra grejerna när jag väl kommer till dem. Något som jag insåg nu är att jag borde inte ha gjort min lugg med den här. Men den kommer i alla fall undan ganska mycket. Men det blir ganska mycket böj. Och det är säkert teknikmässigt, men det blir ganska mycket böj i luggen. Och jag hade nog kanske inte velat ha det. Jag ska spraya lite igen. Jag fixade inte till någonting på den här sidan förutom precis den här, du vet, som jag pekade på tidigare att jag saknade. Men jag tror, och jag är lite sugen ändå på att testa fler grejer, så det är lugnt. Jag stoppar tillbaka de här 30 ml kollarna i den här. Och sen tror jag att jag sätter på den här, som jag redan har lyckats få hår på. Nu ska vi se. Och så tror jag att jag gör, alltså de är ju redan lite lockade, men jag tror att jag tar de här. Och bara borstar ut dem lite. Den låter ändå ganska lite, jag skulle nog. Mycket bättre. Bara jag ville bara ha ut den lite grann. Oh, gud. Alltså man har verkligen ett svall alltså. Sen är det lite ojämnt och så. För att. Jag tror att det har med mig att göra. Men vi ska se. Jag tar lite textureringsspray också. Ifrån Unite. Och den här är helt genomskinlig. Och ett väldigt stort moln. Så det ser ut som att man tar väldigt mycket. Men det gör man inte. Och sen ska jag börja till det här, så ska vi se hur det ser ut och vi ska prata om Dyson Airwrap. Okej, så vad har jag att säga om Airwrapen då?
Alltså för det första så tycker jag att det var mycket, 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 mycket enklare än vad jag trodde att det skulle vara. Jag hade hört att det skulle vara väldigt svårt, att det tog extremt mycket tid innan man fick liksom fjung på det. Men jag tycker att jag fick fjung på det bra. Jag hade önskat lite mer volym i botten. Det tror jag handlar om, jag har hört någon gång, jag ska ta på den här så ska jag berätta vad jag menar. Jag stoppar på en sån här bara. Att om man håller barrelen så här, som jag gjorde ofta för att jag liksom inte har lärt mig tekniken än, så får man mer lock i botten. Men om man håller den liksom man horisontellt, om jag bara tar en slinga här och så snurrar jag på den här så här och håller den mer så, förstår du, längs med min skalp liksom, då får man mer volym. Och det är väl det som jag ska öva lite på. Men den var lättare än jag trodde, förutom det obviously, obviously negativa som är prislappen. Så tycker jag att det är jättekul, den är jätteskön att hålla i. Till skillnad mot många utav mina andra värmeverktyg så blev jag inte trött i armen halvvägs. Det blir jag alltid annars. Jag bara får sitta och hänga. Att jag sitter mycket så här är för att spegeln är som den är, att jag ska få lite så här. Men ni ser, jag har jättemycket textur och i den här frisyren som jag har nu och den här färgningen, så tycker jag att färgerna kommer fram helt sjukt fint i den här typen av volym. Som sagt, jag hade nog nu om jag ville att bara kunnat ta upp här, tuperat bara jättelite grann och få upp lite volym. Men jag tycker att det är jättefint. Hej hörni, jag hade inte tänkt göra en check-in på den här videon, men det känns typ som att jag måste, för att jag har tänkt på Dyson den hela dagen. Som ni ser har jag fortfarande väldigt mycket av volymen här i botten kvar, det är lite lockat och så. Jag vill verkligen säga det, att jag har gått flera långpromenader, jag har varit lite svettig, jag har lagat mat, liksom inte varit försiktig med håret någonting. Men det har lagt sig, alltså alla såna här små. Det är ganska mycket liv i mitt hår liksom. Och nu när jag skulle filma då, nu är klockan sent, klockan är 9:15 när jag spelar in det här på kvällen. Och jag filmade, jag vet inte exakt när jag filmade i morse, men säg att det var kanske 10:00 eller så. Det var liksom en ganska bra bit innan lunch, men jag vet inte exakt vad klockan var. Så tycker jag, det som jag gillar mest med den är att det känns som att mitt hår har mycket, mycket mer glans och mycket, mycket mer liv i sig än vad det hade haft om jag hade till exempel plattat det, eller bara för att det som vanligt, det gör jag oftast första dagen och sen lockar jag det och sen så håller jag efter lockarna och sen sätter jag upp det i en knut etc. Och sorry om mitt smink är fult, som sagt, jag hade inte tänkt att göra en check-in på det här. Men jag vet inte riktigt vad jag ska säga, alltså jag gillar Dysonen jättemycket. Jag vill verkligen poängtera att det här är ingenting som man behöver. Det här är bara om man känner att man har pengarna och man vill ha den typen av lockar som jag hade på dagen. Jag är också helt övertygad om, och då menar jag helt övertygad om, att det kommer bli ännu bättre och hålla ännu längre och finare under dagen liksom, när jag har hunnit öva lite. Det är första gången jag testar maskinen idag, jag har aldrig hållit den tidigare etc. Så att jag tror att ni förstår att det är ett första intryck, men jag vill verkligen poängtera det. Så jag tycker jättemycket om den. Men jag tror att det krävs lite av en lärningskurva för att verkligen älska den. Och jag kommer att använda den, jag har spenderat mina egna pengar på den. Och jag tror att jag kommer tycka jättemycket om den. Men det var ett första intryck helt enkelt. Men som sagt, jag känner mig fin i håret. Det gör jag verkligen, trots att det liksom har lagt sig allting. Jag hade lätt kunnat fräscha upp det här med Dysonen jättesnabbt, vet, bara lite fram till och så, innan jag typ ska iväg någonstans. Men nu ska jag ju inte det, nu ska jag tvätta av det här och gå och lägga mig och sova. Men tack så mycket för att du tittade på den här videon, jag hoppas att du tyckte att det var kul. Jag hoppas att den här lilla check-inen gav någonting också för dig. Så syns vi igen i min nästa video.